Det var en som ringde mig klockan 7 på morgonen. Och så skrek han i telefonen. Vad är det ni sysslar med där nere? Vadå, sa han? Mikael är död. Nej. Alltså jag blir alldeles... Det är precis det. Jag kunde inte tänka, va? Ja, Micke hade ju allt, tyckte man. Han har vunnit EM, VM och OS. Vad mer kan man begära? Men från att ha stått på toppen och haft allt och så rasera allt på så kort tid, det är nog svårt för vilken människa som helst att ta. Den ena saken är väldigt tränad för att stå på den där pallen. Och det vet vi, han har ju kört sina tre pass om dagen. Han har klarat av det han ska klara av, och sen vet inte jag hur man ska träna den andra biten. Han var sån som person, att bestämde sig för att göra någonting, så genomförde han det. Det var så ofattbart. Jag hade varit hos honom på dagen. Och då tyckte jag se att han var ett snäpp bättre. Många säger att det är så också, att om man väl bestämt sig för att ta sitt liv, så lyckas man inte då, så lyckas man nästa gång, och om inte då så kanske om 2 år. Men jag tror ändå i grunden att Mikael ville leva. Han hade de här åren kvar framför sig.